En polis i norra Stockholm riskerar disciplinära åtgärder efter att ha dansat med sitt tjänstevapen under en kafferast. Händelsen inträffade på stationen i mars detta år, då polisen satt på musik på sin mobil, tog fram sitt tjänstevapen och dansade med det riktat mot taket. Kollegorna i rummet uppfattade det som att vapnet även riktades mot dem, vilket ledde till en anmälan till polisens personalansvarsnämnd. Trots polisens påstående att det inte fanns någon ammunition i vapnet och att ingen fara förelåg, har han tidigare varnats för bristfällig vapenhantering efter att ha orsakat ett vådaskott i april 2022. Åklagaren ser ingen grund för att utreda tjänstefel, men disciplinåtgärder från nämnden är fortfarande möjliga.